I eftermiddag påbörjar Dahlén-rederiet bärgning av lasten på fraktfartyget Anastasia. Den dyrbara lasten var ämnad för den ryske tsaren. Att de får publicitet på vår bekostnad, det är så irriterande så att... Ja, det här kom i alla fall igår. Mm. Från Riksantikvariatet på Åland. Bra. Glans måste ha varit medveten om vilken risk han tog. Han spelar alltid högt. Men den här gången kommer han att förlora. Ska du gå? Jag har ett ärende hos Dahléns. Du, vi säger väl 7 till Nikolaj? Du, är det så klokt att söka upp honom nu? Han hade väl gått med på att äta middag med oss? Ja, men då så. Jag blir inte långvarig. Men det blir väl trevligt. En liten familjesammankomst. Det är lätt att bli pappa, men inte lika enkelt att vara far. Jag kräver att ni ställer in bärgningen. Men det här gäller inte. Vi har fått klartecken att köra igång. Svenska försvarsministeriet är inte den enda myndighet som har rätt att uttala sig. Anastasia tillhörde familjen Remmer på Åland. Och då tillhör lasten självklart mig och mina släktingar. Vi tänker i alla fall bärga den. Och du är välkommen på ett glas champagne i Nynäshamn i eftermiddag. Den dag jag skålar i min egen champagne, då kommer jag att göra det i annat sällskap. Hej. Hej. Ja, hej, vad bra. Du måste ta reda på om det finns några juridiska hinder för att ta upp de första flaskorna idag. Det får inte finnas några som helst tvivel. Katarina Remmer påstår att rätten till lasten tillfaller skeppets ursprungliga ägare. Inte enligt mina källor, men jag ska kolla det igen. Gör det, Stefan. Kolla det igen. Jag har fått svar på ansökan om att häva Lindmans köp av fraktfartyg. Jaha. När började du jobba igen då? I eftermiddag. Skönt att du mår bra igen. Du, jag ska träffa en terapeut. Nej. Alltså det är inte min idé, det var läkaren som skrev remiss. Jag känner massor av folk som går i terapi. Gör du? Ja visst, jag tror det kan vara jättebra. Men vad ska man säga till henne? Jag kan gå istället. Skulle jag nog behöva. Har du inte hittat någonting? Frisörjobb växer ju inte på träd. Och restauranger har ju så dumma arbetstider. Sena kvällar funkar ju inte. Jag har ingenstans att bo, så går det ju inte i alla fall. Det är ju en jäkla tur att jag får behålla hytten månaden ut. Mm. Men sekreterare då? Du, det gör jag inte om. Tjena. Hej. Tjena. Har ni hört att halva ställstyrkan har blivit varslad? Till och med Tola. Nej, hon har ju jobbat här i 20 år. Men nu har de väl gått för långt? Ja. Går du av ditt pass nu? Ja. Ska du hitta på något kul? Ja, först och främst så ska jag ta mig en ordentlig funderare på vad jag kan göra åt det här. Freja får inte jobb av sig själv. Ja, det är mitt fel. Nej. Det är jag. Du har inga problem med att... Men folk har rätt. Det går inte att älska mig. Shh. Du får inte säga så. Jag älskar dig. Det är ingen idé. Hej. Jag ska i land nu och träffa en terapeut. Ja, det fungerar inte. Jag förstår inte vad det är för fel. Vadå? Mitt sexualliv är helt låst. Jaså det. Men försök att slappna av bara. Du kanske också skulle behöva prata med någon. Prata? Det är knappast det som är problemet. Nej, jag bara tänkte på vad jag själv ska göra. Så det kunde vara bra för dig också. Vad ska du göra? Glöm det. Du, jag går på sen ikväll. Går på? Ja.
Ja. Du har varit sjukskriven. Ja, en vecka. Ja, det blir nog bra med det. Jag har också ett arbete att sköta. Det är en grupp finska läkare som kommer hit idag. Väldigt framstående. Ja, än så länge är spriten ner. Vad jag kan se så tillfaller lasten den som först har hittat henne. Dessutom så har det visat sig att den inte var försäkrad. Det verkar ju väldigt underligt. Min gissning är att det rör sig om smuggelsprit. Och Remmelheim får ju svårt att hävda rätten till något som inte var registrerat. Det är skitbra, Stefan. Men ni ska vara beredda på en tvist. Sådana här frågor ligger i lite av en gråzon juridiskt sett. Ja, jag antar att vi får vara glada över att tsarfamiljen inte gjort några anspråk än. De har inte betalt för lasten, så det är ingen fara. Jävligt bra jobbat, alltså. Tack. Jävligt bra jobbat. Tack. Ja, nej men, det är väl bara att köra igång. Andersson, Freja. Tjena. Skitbra. Ja, jag ringer Jörgen så kommer vi dit så fort som möjligt. Ja. Ja, vi hörs. Hej. Yes, det ska bli så jäkla kul. Hur långt ner ska ni? 40 meter. Men det är lugnt. Jörgen och hans team vet vad de pysslar med. Vadå, är du orolig eller? Det är en stor ära för oss att ha såna prominenta läkare ombord. Hoppas att allt ska vara till belåtenhet. Och tveka inte att kalla på mig om det är något. Och här har vi vår kapten, Karin Bergström. Ja, och det här är en finsk läkargrupp som ska konferera ombord. Ja, då får jag väl önska er en trevlig resa då. Ursäkta, tar du tid en stund? Ja. Går ni i förväg, jag kommer sen. Ursäkta om jag beter mig konstigt, men jag tycker mig känna igen dig. Jaså? Jag måste få fråga. Ska vi kunna tala på tummanhand? Ja, jag ska ändå gå. Jörgen kommer snart. Lycka till. Vi ses. Har du en tvillingsyster? Ja, nej, jag var väl lite trött bara. Det var väl därför jag svimmade. Och sen hade det varit lite mycket med den där dokusåpan. Men nu är allting mycket bättre. Du kanske tror att jag har någon sån här panikångest. Eller något sånt. Men det är ingen fara. Det tror jag inte. Nej, jag tror att allting kommer bli som vanligt igen. Bara jag får börja jobba igen. Så att, ja. Om det inte var någonting annat så... Det är inte alls fråga om panikångest i ditt fall. Det ger betydligt allvarligare symptom än så här. Ja, det var det jag trodde också. Men däremot så tror jag att du mår sämre än vad du själv vet. Jag har ett förslag. Du ger det här en chans. Du kommer hit några gånger till att börja med. Och så får du se sen om du vill fortsätta. Alla behöver prata av sig ibland. Behöver inte vara konstigare än så. Du pratar och jag lyssnar. Jag dömer ingen. Jag ställer inga krav. Här inne behöver du inte prestera någonting. Ja, jag borde egentligen inte. Ja, tystnadsplikt. Får jag be att det här stannar med oss? Självklart. Ja, den här kvinnan hittades av en fiskare i Finska viken. Ja, hon var medvetslös men vid liv. Hon hade hög feber och hamnade på intensiven. Och på så vis så blev hon min patient. Ett kort tag senare så föll hon i koma. Ja, så låg hon i flera veckor. Det var absolut omöjligt att identifiera henne. Inga tandkort, inga fingeravtryck. Ingenting gick att matcha på något som helst register. Ja, hon var naken när vi hittade henne. Så vi hade absolut ingenting att gå efter. Och ingen har sökt henne? Vi har kontrollerat med Interpol. Ja, ingen kvinna med hennes signalement har anmälts försvunnen. Vilket har gjort att saken inte längre har särskilt hög prioritet. Ja, så dog hon här om veckan. Ja, jag blev förstås fascinerad av fallet att ingen saknade henne. Och så ser jag dig. Det är otroligt. Alltså, du är på pricken densamma. Jag har ingen tvillingssyster. Jag har inga syskon överhuvudtaget. Naturen skapar inte kopior slumpmässigt. Jag tycker du ska komma över till Helsingfors och titta på henne. Ja, hon ligger på rättsmedicin på Mälans sjukhus. Jag ska ge dig adress. Ja, jag ska försöka.
Och ditt namn, det var Helenius. Det får du under inga omständigheter nämna. Säg bara att du har läst om polisens efterforskningar, men nämn inte mitt namn. Naturligtvis inte. Du har mitt ord. Tack. Ja, jag får hoppas att hytten är till din belåtenhet. Ja, jag ska installera mig nu. Det blir säkert bra. Ja, tack för att du tog dig till. Ja, det ligger ju i mitt intresse också. Ja, mina föräldrar, ja. De vill att jag ska gå vidare i livet. Men de vill ju bara mitt bästa. Vad säger de? De brukar prata rätt mycket om min syrra. Ja, så att hon tjänar massa pengar och är väldigt framgångsrik och sådär. De vill att jag ska vara som hon. Alltså ha mera framåtanda och sådär. Men nu menar inte jag att sitta här och snacka skit om dem. Här inne kan du säga vad du vill. Nej, sen har det varit ganska bråkigt där med Uno. Han är min bästa vän ombord. Nu har det löst sig, va? Men det var ju rätt kämpigt ett tag. Alltså. Ja, nej, sen så kom det här då med den här dokusåpan. Alltså. Alltså först tycker jag att det var rätt kul, men sen alltså, att aldrig få vara i fred. Sen kände jag mig lurad också, jag fick inte sluta när jag ville. Det var då jag bad tittarna att stänga av. Jag höll på att bli galen. Men det var ju tittarsiffrorna blev ju ännu högre då. Det var precis som om folk njöt av att se mig må dåligt. Men det är väl ingenting att sitta och grubbla över. Det är väl bara att gå vidare och försöka ha lite kul och må bra. Det var det du gjorde den där första dagen utan kameror. Ja, precis. Om vi går tillbaka till tv-tittarna. Du sa att de njöt av att se dig må dåligt. Ja, det är precis som att mänskligheten inte bryr sig längre. Alltså jag bad om hjälp, men folk tänker bara på sig själva. Det är ju klart, det är bara ett tv-program, va? Men ändå. Hur kände du dig då? Ja, det var rätt jobbigt. Och din taktik om att försöka ha kul och glömma problemet, fungerar den? Ja, det behövs nog minst 3 stycken här. Ni kan bära där borta. Tack. Så, vad pysslar du med? Mitt jobb. Ja, men, vi kan ju inte ha kameror här inne. Man kan ju inte filma folk när de får massage och badar bubbelpool. Det är ju kränkande. Naturligtvis så måste vi ha kameror i de angränsande rummen också. Du är ta med fan inte klok. Vet du vad folk kommer att betala för att vara här? Ja, då borde de väl vara måna om att säkerheten fungerar. Om du inte sticker härifrån nu jävligt snabbt så ringer jag Magnus Glans. Jag tror nog han är rätt så intresserad av att höra att du jobbar för Remmeline då och då. Jag kan ju till exempel ta den här historien om hur du grävde fram Rebecca Dahléns miljöskandal i Frankrike. Ja, vi väntar här hörni. Då går vi. Vårt samarbete måste upphöra. Omedelbart. Jag riskerar mitt arbete och till och med att hamna inför rätta. Du måste lova mig att det här med Rebecca Dahlén och Dörneline inte kommer ut. Ser det bra ut? Det där lyxdäcket? Ja, där Tony arbetar. Det är invigning snart, inte sant? Ja. Du har mitt ord på att ditt namn inte ska kopplas till Dörneraffären. På ett villkor. Jag utför inga fler uppdrag. Du glömmer att jag också vet en hel del om dig. En sista tjänst. Det är allt jag begär. Jag är säker på att du kan lista ut ett sätt att få den här invigningen att bli lite mer händelserik än planerat. Ja, du förstår säkert vad jag menar. Bengtsson, vad bra. Som du vet så har vi en grupp finska medicinare ombord. Det här är överläkare Sauli Toikka. De har varit på ett symposium i Stockholm och doktor Toikka har med sig en samling bakterieodlingar som han ska ta med till Helsingfors. Bakterieodlingar? Sånt kan vi inte ha här ombord. Vad säger tullen? De har alla tillstånd som behövs. Du får förvara de här tills vi kommer till Åbo. Om det är väl ändå vansinne att ha sånt ombord på en passagerarfärja. Tänk vad som skulle kunna hända om det kom på avvägen. Ja, det är din uppgift att se till att inte det händer.
Hej Juno. Fick du tag på någon vaktmaskinist? Ja, till slut. Som tur var. Vill du följa med in till mig en stund? Jag har så förfärligt mycket att göra. Det är mycket nu. I och med schemaändringarna och alla scheman ska ändras. Jag tänkte bara bjuda på en kopp kaffe. Det blir skitsnyggt. Invigningen kommer att bli en succé. Du kommer väl? Jag kan inte, jag jobbar. Jag kunde inte ta ledigt. Han behöver väl dig. Jag trodde du hade slutat. Jag vet, jag spelar bara lite ibland. När du inte är här. Men jag satsar bara småsummor. Stina, alltså jag har varit jävligt nära några gånger nu. Ja, men jag känner på mig att det snart är min tur. Alltså, hade inte Anja och Peter lurat oss så hade de där pengarna varit våra nu. Dra inte upp det där nu igen. Men det är ju det som är problemet. Du hade inte behövt jobba och inte jag heller. Vi hade kunnat göra vad vi vill. Alltså jag blir jävligt irriterad när jag tänker på att de är ute och reser nu med våra pengar. Jag orkar inte höra på ditt tjat om pengar hela tiden. Du kan ju höra av när du slutat spela. Jag vet att jag spelar lite för mycket. Jag kan sluta om du vill det. Men jag gör det för vår skull. Stina. Ja. Ja, intendent Juno Kronqvist, som ni kanske minns. Förlåt att jag tränger mig på så här. Men jag har ett akut problem av mycket känslig karaktär. Kan jag komma in? Ja. Det är så att... Det är vissa funktioner som fungerar lite trögt. Jag undrar om doktorn skulle kunna tänka sig att ödsla några minuter på att ställa en diagnos. Ja, nu är jag faktiskt lite upptagen. Jag har förstått att doktorn har mycket gedigen meritlista och stor erfarenhet. Skulle du kunna beskriva problemet för mig? Ja, just. Ja. Det är så att jag... Jag vet inte riktigt hur jag ska börja. Är det ett sexuellt problem? Ni är mycket förstående. Jag är impotent. Så ni har problem att få erektion? Mm. Nu är jag ju inte urolog, men så mycket kan jag säga att det kallas erektil dysfunktion och kan ha många orsaker. Erektil dysfunktion? Ja, orsakerna kan vara... alkoholintag, stress, diabetes, rökning. Ja, oftast går det nog att göra någonting åt saken. Jag föreslår att du kontaktar en urolog för en undersökning. Alkoholintag, räknas ett par glas vin då? Ja, no, det är olika från fall till fall. Ringer vårdcentral så kan de säkert hjälpa er. Lycka till. Så, titta. Det var jättetrevligt att träffa dig. Då ringer du mig sen. Okej. Det är bra. Ha det så gott. Hej. Tack. Tjena, jag träffar en skittrevlig snubbe där ute, vet du. Kalle, långtradarchaufför. Han kör alltså, du vet, kläder och mat och sånt va, till barnhem i Ryssland. Som extra knäck då, eller? Nej, det är ju det som är grejen. Han gör det helt gratis bara för att han vill hjälpa till. Asså. Och så Dahléns betalar hans resor då, va? Det är som en slags bidrag då till välgörenhetsorganisationen. Asså, ja, det trodde man inte om dem. Du, hur var terapin? Ja, det var helt okej, alltså. Det var ganska skönt att få snacka med någon så. Mm. Ursäkta mig. Hej. Är inte du med i den där dokusåpan Färjan?
Ja visst, men den är slut nu. Ja, jag såg den bara någon gång så där. Den var rätt kul tyckte jag. Det tyckte inte jag. Hej då. Hej. Vad gjorde jag för fel? Ja, han har inte haft det så lätt på sistone. Det där TV-programmet höll på att ta knäcken på honom. Ja, det visste inte jag. Nej, men du ska inte ta det personligt. Han är jättetrevlig egentligen. Jag själv vill inte se så mycket på TV. Nej. Hej. Är det din dotter? Mm. Hej. Vad heter du? Jag heter Jenny. Vilket fint halsband du har. Titta, det är nästan likadant som mitt. Vad ska ni göra i Åbo? Nej, jag jobbar här på Freja. Nej, eller jag gjorde det. Micke heter jag. Hej, vad kul, så ni bor här. För det gör jag också. Jobbar du här? Nej, jag tänkte bo här. Jag föddes ombord faktiskt. Då har man rätt till fria resor hela livet. Du ska bo på Freja? Mm. Jag bara tillfälligt tills jag får tag i en studentlägenhet. Jag har sökt in på universitetet. Och så har jag inget jobb för tillfället. Ja, då är vi ungefär i samma situation då. Nej, hörni. Nu känner jag att vi bara måste hoppa lite i bollhavet. Ska vi göra det? Kom igen, Kristin. Och så kastar vi bollar på Micke. Ja, men du förstår inte omfattningen av problemet, Torbjörn. Ja, men du serverar helt utan eftertanke alkohol till oskyldiga människor som är totalt ovetande om konsekvenserna. Alltså, det är snälla då. Det är klart folk vet om att det är farligt att dricka för mycket. Men alla här inne är ju inte alkoholister. Nej. Men det svenska folket är inte medvetna om, inte det finska heller, om vad bara en liten öl kan ställa till med. Speciellt inte den manliga befolkningen, om du förstår vad jag menar. Du tror väl inte att du kan skylla din impotens på... Erektil dysfunktion heter det. Ja, din erektila dysfunktion på ett par glas vin. Det handlar inte om det. Du är för uppstressad bara. Vadå? Du gör för stor grej av det helt enkelt. Alltså alla såna här problem, det handlar ju om det mentala planet. Det kan finnas oerhört mycket som ligger i det undermedvetna. Som man inte känner till. Det styr ens handlande mycket mer än man tror. Det undermedvetna är det inte där ens drifter ligger. Jo, kanske det, men det behöver inte ta det så bokstavligt. Alltså, det handlar mer om hur man agerar och hur man reagerar. Det handlar väldigt mycket om vilken inställning man har. Men det i sin tur styrs då förstås på det undermedvetna planet av ens underliggande drifter. Det är intressant. Ja. Det är mycket intressant. Yes. Okay. Ja, en teori är för så mycket löst folk köper upp Dalena-aktier. Jaha. Så till att börja med den här Börjesson som du bara med kolla. Mm. Han är i byggbranschen och ingen koppling till rederivärlden överhuvudtaget. Men i förra veckan så var det en aktiepost till som köptes upp av en privatperson. Thomas Holmer, lantbrukare i Småland. Ingen privat förmögenhet registrerad. Du menar att de agerar bulvan åt någon annan? Ja, det är väl troligt. Någon som har mycket pengar som vill vara anonym. Du har ingen idé om vem? Nej, men du ska inte förvåna mig om hon håller på ett tag. Någon köper upp Dahléns. En liten bit i taget. Herregud. Förstår du vidden av det här? Kan det vara Lindman, eller? Alltså, än så länge är det ingen akut fara. Men jag skulle bevaka börsen lite noggrannare om jag var du. Tack för hjälpen. Du skulle inte kunna forska lite mer i det här? Ja, med lagliga medel, visst. Ja, det får vänta nu i alla fall. Jag ska iväg till provsmakningen i Nynäshamn. Ska du med och fira ikväll? Ja, jag tror jag är upptagen ikväll. Tror? Ja. Sergej och Katarina vill jag ska äta middag med dem. Jag har inte bestämt med dem. Så kommer väl inte. Men du är inte helt främmande för det längre? Jag vet inte. Så jag funderar mycket på vad han berättar. Han har ju busit för jävligt åt. Men det har inte varit så lätt för honom heller. Jag hade en hel del outredda konflikter med min pappa. Jag önskar att jag hade tagit tag i dem innan han dog. Ja. Men du fattar säkert rätt beslut. Ja. Skål för Dahléns och skål för Anastasia. Mm.
Utsökt. Ja, kan man få ett utlåtande? Alltså det här är ett historiskt ögonblick. Tiden på havsbottnen har bevarat det här vinet perfekt. Det här är gjort i en gammal stil då champagnen oftast var söt. Till skillnad från den champagne vi har idag. Men det visar en häpnadsväckande vitalitet. Med sin underbara, lite rostade, nötiga karaktär med lite inslag av choklad. Och så en underbar fräschör i avslutningen. Vill du smaka? Stämmer att champagnen är värd 20 miljoner? Jajamän, det gör det. Och tillsammans med konjakstunnorna så kan hela lasten vara värd uppemot en halv miljard. Eller mer. Vi har redan flera spekulanter från olika länder. Klipp ihop det lite. Mm. Det borde varit jag som stod där. Den där grabben känner jag igen. Han jobbar på Freja. Jag står inte ut med att titta på deras självbelåtna miner. Jag var ju ändå där idag. Jag visade papper på att lasten tillhör släkten Remmer. Det här ska stå dem dyrt. Ja, någon heder och moral har knappast varit utmärkande för familjen Dahlén. Min far, Carl Lindman, arbetade för familjen Dahlén. Ja, det var Reidar som erbjöd honom delägarskap. Och min godtrogne far, han satsade allt. Men Reidar manövrerade ut honom. Och han blev av med allt och hängde sig. Mm. Enligt Reidars version så var det stressen som tog honom. Han hade äventyrat rederiets existens, påstod han. Och för att döva sitt dåliga samvete så erbjöd han mig jobb på Freja. Inte den tjänsten. Så det var därför du började jobba på Freja? Ja. Resten vet du. Ja, då förstår jag ju bättre varför du kom tillbaka. Ja. Det råga på allt så var min mor gravid när pappa hängde sig. Men han var lyckligt ovetandes. För det var Reidar som var far till barnet. Jag som trodde att släkten Remmer överträffade allt. Mm. Mona Kjellgren, min halvsyster. Hon fick sin rättmätiga del i Reidars testamente. Och nu ska jag ha min. Ja, men skulle du gå och träffa honom utan vidare så där? Ja, han har problem. Tack, Nina. Jag behövde verkligen få snacka med dig. Jag vet inte världens bästa person när det gäller förlåta. Du är bäst, vet du det? Ja, jag ringer berättelsen. Mm? Okej, hej då. Hej farmor. Vilka är det som ska jobba här då? Ja, det är alla möjliga. Det är inte helt klart. Men Micke, du kan väl ta det där jobbet i skönhetssalongen? Då skulle vi jobba ihop och det vore ju skitkul. Ja, visst. Men det går ju inte. Kristin måste ju kunna gå på dagis. Du skulle kunna ha en barnflicka. Ja. Alltså, ja, men vem skulle vilja åka fram och tillbaka på en finlandsfärja med Kristin? Förutom jag förstås. Du? Ja, varför inte? Jag har barnskötarutbildning. Jag har jobbat på dagis. Jag bor på Freja. Kristin gillar mig. Ja, men kom igen nu då. Ring Magnus med en gång. Nej, men jag vet det. Jag känner ju inte ens dig. Okej, jag kan fixa fram referenser. Här. Ring föreståndaren på mitt gamla dagis. Alltså min pappa kommer att bli galen. Men han vet inte vad han snackar om. Det är väl bättre än att du är arbetslös in i stan. Okej, jag ringer väl då. Men det är bara tills jag hittat något i land i så fall. Vi gjorde det. Ja. Grattis. Får man titta på flaskan? Hej. Hej. Jenny. Mattias. Vad är det ni har gjort? Vi har varit och dykt på ett gammalt vrak och fått upp massor med champagne. Får man smaka? Nej, du, den här ska jag spara till ett speciellt tillfälle.
Men det var någon jävla Lindman som ringde och hotade mig. Han sa att det kunde gå illa om jag inte slutade att dyka efter Anastasia. Lindman? Björn Lindman? Ja. Ja, det ska du nog ta på allvar. Han ska inte få sabba för mig. Jobbar du också här? Ja, jag är kryssningsvärd. Jag handlar med underhållningen. Vad kul. Då kanske du kan fixa lite mer party ombord. Ja, säkert. Jag har lite bråttom nu, men vi ses. Kan du börja imorgon? Och där. Ja, så där är. Då får jag önska dig välkommen tillbaka ombord. Frånvaro blev ju inte så långvarig. Nej, tack ska du ha. Ja, men det är bara tills jag har hittat något till land, det vet du. Ja, så länge du bara respekterar dina 2 månaders uppsägningstid så är det inga problem. Hur ska du göra med Kristin nu förresten? Jag har fixat en barnflicka. Ja, Jenny, hon som ska bo här. Vad du menar att Kristin ska vara ombord? Ja, hur skulle jag annars kunna lösa det? Så vänta. Ja, men det är mot reglerna. Ja. Ja, men vi får väl se mellan fingrarna då. Ja, personligen tycker jag det är väldigt roligt med hennes sällskap. Jo, jag vet det. Bög, så funkar det. Ja, det är Kalle Norlén som har skrivit den. Helt knäpp, men det är kul läsning faktiskt. Kan jag låna den? Ja, visst. Ska du vidga dina vyer? Hörru, hur kunde du gå med på det här? Det är bra PR för Dahléns, det behöver vi. Ja. Begriper ju inte på det där, men än är väl inte sista ordet sagt. Men du, vi skulle ju ha varit där för 10 minuter sedan. Jag måste vänta på Rebecka. Du kan ju gå i förväg om du vill. Nej, så det tar sig. Nej, det där får du förklara. Men du, tänk att hon kunde tro att du... Jag försökte förklara, men hon ville inte lyssna. Tror du att hon gör det ikväll då? Det måste hon. Hej, förlåt att jag är sen. Det var så mycket folk på stan. Jag får bli galen, jag hittar ingen parkeringsplats. Vi ska ner till Astrid och äta middag. Jaha. Pojkarna har väntat på det. Tack för att du hjälpte mig. Hoppas champagne smakar bra. Hej mina älsklingar. Hej på er. Först ska vi väl äta middag va? Har redan ätit? Har ni? Korv och makaroner. Varför kommer han så sent? För att jag hade mycket att göra. Det säger du alltid. Nu ska vi se. Här är en. Varsågoda. Kan jag verkligen låna den här? Det är Gustavs. Han kommer inte att sakna den. Hur ser jag ut? Du är mycket vacker, mamma. Du, vad sa han egentligen, Nikolaj? Att han kommer. Ja, du vet hur Nikolaj är. Han slösar inte med orden precis. Fast han lät inte bitter när han talade med mig. Det är faktiskt första gången på över ett år. Tack, Sergej. Om du visste vad det här betyder för mig. Ja, jag hoppas att det kommer att gå bra. Ja, ingen har ju sagt att det blir lätt. Men vill han försonas, då är den här middagen ett steg på vägen. Jag hoppas det inte har hänt honom något. Du, vi kanske ska ta in lite vin medan vi väntar. Åh, Nikolaj! Hej! Nikolaj, välkommen. Välkommen, Nikolaj. Uff, jag blev nästan lite orolig. Ja. Ditt jävla svin. Nikolaj. Jag gick på dina lögner. Jag ville verkligen försöka förstå. Men du skulle tänkt på att jag suttit inne för dataspionage. Och det döljer något för mig. Pappa. Vad pratar du om, Nikolaj? Du har aldrig suttit i fängelse. Du var inte ens i Sovjet särskilt länge. Morbror Fjodor blev aldrig mördad. Han dog i prostatacancer. Så jävla trivialt, eller hur? Så frågan är, vad du gjorde alla de där åren? Min gissning är att du hinkade i sprit och grunnade runt. Medan mamma låg och dog.
Din patetiska jävel. Är du redan tillbaka? Blev det ingen middag? Nej. Vad tråkigt. Kanske jag vill äta en bit mat med mig istället. Inte ikväll. Vi missade en intressant artikel. Remmelein saknar kompetens. Att på ett ansvarsfullt sätt ta hand om Anastasias last är ett svårt uppdrag för ett rederi som Remmelein. Det är som när ett barn håller fast vid en leksak som egentligen tillhör dess stora syster, säger Beatrice Dahlén och höjer segervist sitt champagneglas. Ja, ja. De har inte sett slutet än. Vi tar tag i det där imorgon. Gustav hos Beatrice Dahlén. Hallå? Vem var det? Ja, det var någon som hade ringt fel nummer. Det var inte ett ljud där. Hörru, du, tänk vad hon pratar den här Astrid. Ja, men man får ju inte en syl i vädret. Jag försökte ju förklara flera gånger om det här missförståndet. Men hon vill ju inte lyssna. Jag får bjuda hit henne istället. Det blir nog lättare när du inte är med. Ja, tack och lov har hon inte ringt sen hon skällde ut mig och kallade mig för Don Juan. Hon håller sig i alla fall ifrån upptagna män. Hon hörde ju inte av sig till dig så länge du var gift med Katarina, eller hur? Ja, men, hör du? Kanske inte är så tokigt i alla fall det här att hon tror att du och jag har ja, jag menar då låter hon mig vara i fred i alla fall. Så du menar att vi ska inte säga någonting då? Nej, jag tycker vi kan vänta med att berätta. Jag menar om inte du har något emot det förstås. Nej då. Bara hon inte kommer med massa frågor om vårt förhållande. Otroligt gott. Ja, det var värt besvär. Vad sa den där läkaren egentligen? Hur kunde han veta att du hade en tvillingssyster? Har de hittat Anna? Han sa att Anna var död. Att de inte hade kunnat identifiera henne. Så var han förundrad över att vi var så lika. Men jag kunde inte. Jag berättade ingenting för honom. Varför inte det? Jag vet inte. Jag blev så chockad. Jag vill inte ha något mer med henne att göra. Men om det nu finns bevis. Om du åker, eller om vi åker dit, så kan de göra ett DNA-test som visar att du hade en okänd tvillingssyster. Att riva upp allting igen, ja. Jag tror att det vore bra för dig även om det känns jobbigt. Vi kan ju åka dit när vi är lediga nästa gång. Vi får se. Ingen behöver få veta någonting. Här. Titta. Om två veckor, du är ledig båda två. Ja, det kanske är bäst. Jag är ju med dig. Jag vet inte om jag klarar av att se henne ligga där. Det kunde ju lika väl varit jag. Vitt vin, tack. Ja visst, så länge inte du skyller dina potensproblem på mig så. Men jag vill be om ursäkt. Jag ville hitta en enkel lösning på mina problem och insåg inte att det ligger mycket
Jag är djupare än så. Det var ju det jag sa. Om du verkligen vill veta vad det beror på så måste du gå till botten med det. Ja, men nu vet jag bättre. När man har facit i hand så verkar allt så självklart. Tecknen fanns ju där hela tiden. Jag är noga med heminredningen. Tycker om schlagerfestivalen. Uno. För att inte tala om mina ständiga kvinnoproblem. Du, nu vet inte jag riktigt om jag hänger med här. Vad snackar du om? Ja, alltså, i den här eminenta boken så finns det ett personlighetstest. Jag hade 240 poäng. Och det betyder bara att jag putsar lite på vissa detaljer för att riktigt komma ut, som det heter på fackspråk. Men det är tydligt att jag har funnit mina undermedvetna drifter. Jag är homosexuell.